I den här videon ska vi titta på hur jag värderar aktier. Hur räknar man fram margin of safety och hur beräknar vi fram framtida pe tal det här, är en, det här är en video som jag fått frågan om många gånger. Hur värderar jag mina bolag och hur ska man tänka när man sitter själv och ska värdera sina aktier? Ja, till att börja med. Så kan vi säga att det finns många sätt att värdera aktier. Och det finns många sätt som funkar. Jag gillar att försöka hålla mitt så pass basic som möjligt. Och det här värderingsnyckeltalet som jag framförallt använder är klassiska PI-talet. För er som inte känner till det så är det price genom earnings. Alltså priset på aktien genom vinst per aktie. Och kollar vi på mitt största innehåll. Taiwan Semiconductor så ser vi just nu att talet ligger på 16,7%. Och vad säger det oss? Jo, det säger att marknaden just nu värderar det här bolaget till 16,7 gånger årsvinsten för Taiwan Semiconductors. Är det bra? Är det dåligt? Är det högt? Är det lågt? Ja, det är ju den stora frågan som vi alla ställer oss. Något som jag kan ta och rekommendera är att hoppa in på investeraren.se. Det är Jonas Bernhardsson, eh, duktig författare. Vi har haft med hans här bland annat på kanalen. Eller han har ju flera böcker, men eh, där går ni igenom den magiska tabellen som ser ut så här. Till vänster så har vi vinsttillväxten och det är ju inga konstigheter. 20% vinsttillväxt, 18%-15% olika exempel helt enkelt här på vinsttillväxt. Det nästa vi har är avkastningskrav och här kommer en beskrivning på vad det är. Avkastningskrav, även känt som avkastningskravet. Är det krav eller den förväntade avkastningen som investerare eller ägare av kapital ställer på en investering eller ett projekt? Det är en viktig faktor som används för att bedöma om en investering är lönsam eller om ett projekt är värt att genomföra. Avkastningskravet är normalt en procentuell avkastning eller avkastningsnivå som investeraren eller ägaren förväntar sig att få från sin investering. Detta krav baseras ofta på risknivån för investeringen eller projektet. Ju högre risk, desto högre avkastningskrav kommer vanligtvis att vara. För att bättre förstå detta koncept, låt oss ta ett exempel. Om en investerare överväger att placera sitt kapital i ett nytt företag med hög risk, kanske denne kräver en avkastning på 15 procent per år för att kompensera för den högre risken. Å andra sidan kan investeraren vara beredd att acceptera en lägre avkastning än, säg 5 procent, för en säkrare investering som statsobligationer. Avkastningskravet används i olika finansiella sammanhang, till exempel vid kapitalbudgetering, vid värdering av företag, vid bedömning av risk i portföljhantering och vid diskonteringsfaktorer för att beräkna nuvärde. Det är viktigt att notera att avkastningskraven kan variera betydligt mellan olika investerare och mellan olika typer av investeringar. Det är ett kritiskt koncept som hjälper investerare att fatta informerade beslut om hur de ska allokera sina tillgångar och kapital. Ja, och i tabellen här så ser vi helt enkelt då vad eh, vinsttillväxt på 20% skulle translera till för P-tal. Eh, och då får man leta sig runt här i tabellen och det jag skulle rekommendera är att alltid titta på avkastningskrav mellan 8 till 10% alltså hittar vi ett bolag då som har en vinsttillväxt historisk vinsttillväxt och vi förväntar oss att den kommer att hålla i sig på 20 så kommer vi hamna på PE39 till PE32. Det är alltså det motiverade värdet för ett bolag som växer 20 procent enligt den här tabellen och den här tabellen är inget på utan en matematisk formel. Så det är inte något som någon har suttit och bara stuvat ihop för skojs skull. Det man också ska ha med sig det är då att man ska titta på Cirkus 15 årsvinster är det som är rekommenderat. Så vi vill ha en ihållande vinsttillväxt. Så det räcker inte med att säga att vi tror att bolaget växer 15 nästa år och sen så kommer det vara flatt omsättning eller vinsttillväxten. Utan vi vill hitta ett bolag där vi tror att den här trenden kan hålla i sig av stark tillväxt. Så vi exempelvis då hittar ett bolag som vi förväntar oss kunna fortsätta växa 10 i vinsten årligen och vid ett avkastningskrav på 8 till 10 så är det ett motiverat P e 17 till 15. Och nu för att ta det här vidare som ett exempel så ska jag visa hur jag har tänkt med mitt största innehav Taiwan Semiconductors och det vi ser här om vi tittar på den årliga vinsttillväxten. Nu ska vi ha vinsttillväxt också och inte bara omsättningstillväxt som så jag såg att jag hade uppe där så ligger den på 17,9% här de senaste tio åren. Eh, och varför tycker jag det är intressant att titta på historiken när vi ändå ska försöka sia i framtiden? Jo, för i min mening så är det större sannolikhet att ett bolag som har lyckats växa så här historiskt kommer att kunna fortsätta göra det. Det är svårare att anta om vi har ett bolag som till exempel haft 5% procent i omsättningstillväxt. Eh, det är mindre sannolikt att de helt plötsligt ska börja växa 15% per år. Så vi kollar till historiken. Jag lägger stor vikt vid historiken och jag tycker väl att man borde göra det. där. Bra, bra bolag fortsätter ofta att vara just bra bolag. Så Taiwan Semiconductors 17,9% har de haft här i vinsttillväxt och om vi kollar på den magiska tabellen då så ser vi att vi landar i någonstans här runt procent, 18 till 18 procent i genomsnittlig vinsttillväxt. Och då letar vi oss vidare. Och Då så ser vi här då att eh, lite beroende på hur vi väljer att titta på den här om vi tar 28 till 22 skulle vara motiverat PE här. här om vi vi ska någonstans på mitten här då så får vi väl säga någonstans att PE 25 känns ändå rimligt för TSM om vi kan anta att eh, vinsttillväxten kommer att fortsätta framåt. Och Tittar vi här också historiskt så stämmer det här rätt bra. De senaste fem åren har aktien varit värderad till 25,2 i PE vilket stämmer väldigt bra överens med den här magiska tabellen då, om vi tar ett snitt. Så det vi kommer fram till det är att vi tycker fortfarande att ett motiverat pe 40 SM är runt 25. Det vi ser nu då det är ju helt enkelt att aktien handlas till ett P /E 16,7. Och eh, vad kan vi säga om det? Jo, det vi kan säga det är att om vi har vinst per aktie på 6,3 och om vi då tar helt enkelt P-talet som är 16. Om vi tar det motiverade P-talet som är då 25 som vi tycker. Vi tar 25 gånger 6,3 i, i vinst för att få fram den motiverade aktiekursen. P-talet går ju snurra runt så här. Det är som, som triangeln för hastighet, SVT som ni kommer ihåg från skolan fast vi har PE helt enkelt. Så om vi tar motiverat PE gånger årsvinsten, vinst per aktie, så får vi fram då vad den motiverade aktiekursen bör vara. Lite ekvation och lite matematik här, enkel matematik på, på morgonkvisten. Då kommer vi fram till att det motiverade värdet på aktien om den ska värderas till P25 är 154, nej förlåt 157,5 dollar. Okej, okay, 157,5 dollar. Det är alltså Cirkus 49 upp från dagens nivå. Det här blir ju då också vår margin of safety. Vi har ett mos, en mos, nu vet jag inte om man säger en eller ett. Eh, margin of safety på nästan 50 och det är ju trevligt. Alltså tycker vi att det finns 50 uppsida till svårt motiverade motiverade värde för TSM är uppfyllt. Och det är sånt här jag sitter och letar efter. Jag letar efter bolag med bra historik bra lönsamhet och där tillväxten förväntas att kunna fortsätta framåt och att man då kan handla in den här aktien med att ha marginal på sin sida. För det finns ett problem här rent spontant med TSM som man kan sitta och fundera lite över. Det är att om vi tittar historiskt så har vinstmarginalen här om vi kollar de senaste tio åren legat någonstans runt 35 till procent. De senaste tiden så har den varit uppemot 44 och vi senaste rapporten är 43,7%. jättebra marginaler. Men det finns ju också då utrymme för att den här marginalen ska falla tillbaka till mer historiska nivåer. Och det kommer innebära att ett 1 kommer att minska. Så det är också någonting man måste ha, ha med sig i ryggen då och vara medveten om att det finns en risk att marginalerna kan komma ner och då måste vi fortfarande se till att den här värderingen går ihop och då vill vi ha en hög margin of safety. Och det har vi i det här fallet med TSM. Jag tycker även om vi inte skulle falla tillbaka och att vi kan titta på ett PE i något lägre spann så har vi fortfarande en bra margin. Eh, sen har jag ägt TSM ganska länge. Jag ökade på mycket i november och oktober här nere i förra hösten då när det var så bäsat på börserna. Så vi vill helt enkelt hitta aktier där vi har en bra margin of safety och det räknar vi fram genom att titta på pe talet framför allt. Och det man ska säga om det här är ju att det finns ju ska jag säga det börsen är ju, går ju i trender. Ibland är det populärt med vissa aktier, ibland är de inte alls populära. Så det här kan man ju ha mer som en fingervisning bara för att vi tycker nu att TSM ska vara värderat till P 25 så behöver inte det betyda att det kommer hända imorgon. Det kommer inte hända inom ett år. Det kanske aldrig händer igen att TSM är värderat till P 25. Det vet vi inte. Men det var vårt motiverade värde säger oss. Det finns inga garantier på börsen och det är någonting man ska ha med sig när man sitter och analyserar. Det är så här jag väljer att gå tillväga. Jag tittar på nummer ett historiken. Ett bolag som har presterat starkt historiskt så är det stor sannolikhet att de kommer fortsätta prestera bra. Nummer två så tittar vi på vad är det motiverade P E-talet för någonting som växer så här snabbt som det har gjort historiskt? Nummer tre så måste vi titta på marginalerna. Är det lagom eller lagom? Är det bra marginaler eller är de kanske för uppskjutna på grund av något speciellt den senaste tiden, vilket gör att vinsterna är större? När vi gjort de tre stegen så får vi börja kolla på hur mycket margin of safety vi har. Vad handlas aktien till nu och vad är vårt motiverade värde? Skulle jag istället komma fram till att TSMs motiverade värde, ja, det kanske är det här runt 100 dollar. Då skulle jag absolut inte få någon köpstämpel av mig utan snarare i så fall att jag skulle titta på att sälja av min position. Eh, så baserat på det motiverade värdet därefter tar jag risk och jag gör djupare analys. När man kommit fram till det här och att man anser att jo, på den här nivån så anser jag att aktien är köpvärd. Det är först då egentligen som det är värt att dyka in och läsa på så mycket man bara kan om bolagen. Jag tycker att man ska börja i den här änden för kommer man fram till att aktien är alldeles för dyr till exempel så är det ju inte köpvärt och då tycker inte jag i alla fall att man behöver lägga all tid på att läsa om alla, alla årsrapporter och alla kvartalsrapporter som har kommit. Så jag gillar att börja i den här änden. För att summera snabbt igen då, så är det margin of safety, P pe tal och framtida och historisk tillväxt som jag tycker att man ska titta på för att få sig en bra bild. Sen ska man också lägga till att på, börs, på börsen så handlar det en hel del om spekulation och med handen på hjärtat så är det ingen som vet hur mycket bolagen kommer växa exakt inom ett år eller om tre år eller om fyra år eller om fem år. Det är lättare att säga hur mycket ett bolag kommer kunna växa det närmsta kvartalet eller kanske det närmsta året. Desto svårare är det och ju mer felmarginal måste vi ha med oss ju längre framåt vi blickar. Därför tycker jag inte att man ska göra för långa prognoser. Jag gör sällan mina prognoser mer än ett till tre år faktiskt. Tänk att man, har, man kan ha en långsiktig bild om vart man tror bolaget kommer att hamna. Men i slutändan så blir det för mycket spekulation om man sitter och räknar på. Det skrattar man ju lite åt när man ser de här analyserna komma från banker där de gör liksom så här. Ja, vi sätter det här motiverade värdet för vi anser att tillväxten kommer att vara god under de kommande 15 åren. Det är ingen som vet vad som händer om tre år. Det är ingen som, absolut ingen som vet vad som kommer att hända om 15 år. Så det är så här jag går tillväga i enkla drag. Sen finns det ju unika fall och det finns alltid till varje bolag finns det lite specialgrejer som man måste titta på. Lite detaljnivå helt enkelt. Och det gör ni. Jag hoppas ni uppskattar den här utbildningsvideon och om ni har några frågor gällande motiverat p tal eller Margin of safety så kan ni skicka in dem här på kommentaren så uh, ska jag se till att svara på dem så gott jag bara kan. Vi tackar och uh, subscriba på kanalen. Ha det bra. Ciao!